Vad ska du på idag, pappa? Vem ska bestämma det? Bella ska se om de har blinkersvätska där inne. Okej, du håller på med avfettning. Det är inte bra. Tjena, tjena! Dags för ännu en ny kula, eller? Ni verkligen älskar den challengen. Vi har uppe i över 5000 likes på bara några dagar. Och vi sa ju att om vi når 4000 likes så gör vi en till. Så att ja, vi startar då morgonen. Idag är det onsdag och ja, vi startar morgonen med att köra igång challengen direkt. Om vi ska göra en till så måste vi nå lite högre. Vi säger 6000 likes. Så 6000 likes så gör vi en och en till. Så in med tummen upp om ni säger den här challengen en gång till. Så ja, så sätter vi igång helt enkelt. Så Bella, vad ska du äta för frukost? Jag hade faktiskt en följare som har skrivit till oss på Instagram. För jag lade ut en fråga på Instagram. Följ inte oss på Instagram så kan du göra det. Vad det finns för alternativ att Krona kan välja. Då var det någon som ville att vi skulle ha alternativ gröt eller bollfritt. Vilken sida? Ja, det är Kronan och det är Klave. Så vilken väljer du? Den här ska vara gröt, den andra ska vara. Okej, okay, så Kronan ska vara gröt. Då kör vi. Fångar du den? Ja. Lägger du på armen? Okej. Okay. Sätter gröt. Bella ska äta gröt. Gillar du gröt? Sådär, du hade gärna velat välja själv liksom. Så att vi tar och... Vad ska du äta till frukost? Vad ska jag äta? Jag äter inte frukost till. Gröt eller valfritt? Välj nu. Jag ska slå den. Okej, okay, så att jag tar samma som Bella. Grönt är Kronan då. Kör vi. Ja, du slår. Åh, oh, jag gjorde ju det. Vad blev det? Jag ska göra grönt. Så jag ska äta grönt också. Så att ja, vi får väl ta och slänga ihop lite gröt. Jag tänkte så här, Bella. Vem ska laga gröten? Ska du laga gröten? Eller ska jag laga gröten? Jag vill ha Klaven. Okej, okay, du är Klaven. Ska jag spinna den? Klaven? Kör. Du ska göra det. Ska jag göra det? Ja, jag var Klaven. Men det är bra, då får jag visa min supergröt. Jag har en riktigt bra ingrediens och det följande behöver man. Det är lite mat, lite havregryn. Färdigt. Någonsin varit med om ett mer avancerat recept. Inte jag heller. Bella, kom tillbaka. Ska jag byta om? Ja men du, hallå. Vadå byta om? Jag tror du kan själv bestämma vad du ska ha eller? Nej. Nej, så kom hit. Ja, du kan få välja. Fast Kronan väljer om din alternativ. Okej. Okay. Ja. Ett ska pappa göra. Yes. Vem ska jag? Och Kronan ska du. Jag ska slå den. Kör. Du får välja själv. Nej. Var det jag som skulle välja då? Ja. Yes! Yes var det! Woohoo! Frågan är om hon ska på sig dåliga kläder idag. Nej, så taskig ska vara. Så att vi får se vad hon ska ha på sig då. Bestämde förra onsdagen, nu ska du bestämma igen. Så är det vår pappa, bestämmer alltid. Släng in kommentarer nere vad ni brukar för fokus. Jag tycker fokus är jättetråkigt, men det var jag. Men ge mig lite inspiration. Det här har varit jättesnällt. Nu har Bella ätit på sig det jag har valt henne kan man säga. Och så här blev resultatet. Hur började Bella? Ja, titta. Jag tänkte så här. Jag ska klä dig snyggt idag. Det som jag vet om att du hade gillat. Vad tycker du är okej då? Mm. Ja, jag tycker bättre än förra. Bättre än förra, ju. Vad ska du ha på dig då, pappa? Ja, det var en bra fråga. Vem ska bestämma det? Nej. Jag får välja. Kronan. Då får jag bestämma. Klave. Så får du bestämma. Inte Krona. Klave! Jag får själv bestämma min egna kläder. Ja, men nu gör du fel igen. Då blir det Klave och ja, då får ju Bella bestämma. Vi hade en liten twist här vad det var. Yeah. Om det var jag som skulle bestämma eller inte. För jag trodde det var jag skulle få bestämma, men det var det inte. Utan det var Bella. Vi spelade tillbaka bandet lite grann och tittade. Vad ska jag på mig? Du får jättegärna på det träningskläder, för du går och träna. Vad ska man annars träna i skjorta, eller? Ja, det kan man ju göra, men... Lite jobbigt, kanske. Ja. Jag var ändå snäll mot dig, liksom. Ja, så får man se tillbaka. Du får jättegärna träningskläder, men efter du har tränat så är det e-boykläder. E-boykläder? Alltså, har inte ni sett vår TikTok där jag omvandlar mig till e-boy så får ni gå in på TikTok och titta in den. Så du menar på allvar att jag ska sätta på mig den klassen idag?
Säger kronan det så är det bara att göra det. Ja, då får ni stanna kvar för att då får ni se hur den klädseln ser ut. Den är sent klokt gjort. Okej, då är det dags för Bella att gå, eller hur? Ja. Eller? Eller vet vi om hon inte ska gå eller cykla? Ja, men pappa! Det bestämmer kronan! Så vilken vill du vara? Jag, femman, cykel. Ja. Den andra, då ska jag gå. Så femman, okej. Femman, det är, femman är kronan då, så vet jag. Femman. Oj. Femman? Nej, Klara? Du ska gå? Ja! Vadå, vill du gå? Vill du gå? Jaha, då var det dags att bli en e-boy. Vet inte vad e-boy är så får ni googla det, men ja. Ja. Så här blir detta resultat i alla fall. Oh. Ja. Så här ser då en e-boy ut. Lite örhänge, på coola solglasögon. Någon t-shirt med något konstigt tryck och så har man alltid... Egentligen har man polotröja, jag har ingen polotröja med mig. Oh! Hur glömde halsbandet? Halsbandet är ju en av nyckelingredienserna för att vara en e-boy. Det ska ju helst vara ett halsband med ett lås på. Sådär, färdig. Så här ska du gå hela dagen. Fast jag kommer nog inte på mig solglasögon hela dagen och kanske inte ens mössa med håret så. Mössan behåller jag. Ja, frågan är hur denna dag ska sluta, men ja, det ser verkligen ut som jag har någon 40-årskris när man tittar sig själv i kameran. Ja, det är bara att köra. Vad gör man inte för er? Tjena! Tjena! Välkommen hem! Hej. Elen! Det är Elen. Elen, tjena Elen. Hur är läget? Ja. Ser du vad jag försöker vara, Edith? Jag kommer inte ihåg vad det heter, men det var det någon video. En e-boy? Ja. Ah, jag fick välja dig idag. Okej, så här är det. Vi har fått in massa frågor från Instagram. Vad som ska bestämmas. Och nu sitter ni här och tror att ni ska titta på TV. Ja, men det är klart vi ska. Trodde de, ja. Vi har ju en styck krona som bestämmer vad ni ska göra. Vi vill, kom, vi väljer. Men ni vet ju inte vad ni ska välja. Nej, men nej. Säg det då. Så här, er träning börjar ju just nu om en timme. Vem ska tvätta bilen? Ska tjejerna tvätta bilen här? Eller ska jag tvätta bilen? Okej, då får vi välja. Och kronan bestämmer. Ja, vi är klara. Så vet du, vi ska bara vara överens här. Så att ni är klar, sidan med. Som står sådär. Ja. Och den med svensk krona på. Och vi ska slå. Ska ni slå? Ja. Så vänta lite. Så ska klaven vara att ni ska tvätta bilen. Okej, kör. Klaven! Är det? Ja, det är klart. Fattar du vad gött? Jag ska få en ny tvättad bil av tjejerna. Så chop chop, ta på er. Och förbered till att det får ett fiktobella. Bara för att jag ser ut som jag gör. Chop chop tjejer, nu ska vi tvätta bilen. Är ni redo? Jag trodde vi skulle tillbaka den från början. Nej, ni ska först tvätta bilen. Ja, vad kul. Vi tar snabbt avbrott för dagens shoutout! Och dagens shoutout går till Noel Hansson. Alltså, ni är ju bäst. Jag prenumererar på er och ni är bäst, alltså. Tummen upp, tummen upp, tummen upp, tummen upp. Och en clown smilegubbe. Vill du ha en shoutout, glöm inte att bli del av familjen. Kom igenom att prenumerera på kanalen. Ta och lägg en tumme upp. Och sprid massor med kärlek. Där nere i kommentarsfältet, för vi gillar ju kärlek. Men nu fortsätter vi med avsnittet. På biltvätten. Är du taggad, Bella? Nej. Ska vi se om de klarar detta? Tror ni de kommer att klara det? Jag kommer inte säga någonting vad de ska göra. De ska bara försöka klara det helt själv. Men jag får ju betala för dem i alla fall. Det här funkar inte. Nej, det funkar ju inte. Det funkar ju inte. Ställa in. Högtryck börjar man med. Hallå. Sluta, stanna, stopp, sluta. Okej, du håller på med avfettning, det är inte bra. Sluta, paus. Okej, så vi börjar med skum. Ja, men då gör jag det. Ja, den börjar vi med. Så först ska Bella spruta hela bilen med skum. Okej. Men, det fattar det där som du kommer på. Ja. Men akta nu, spruta på bilen. Ja. Du får ju skum in hela bilen, det blir annars ser det jävligt skumt ut. Akta,
det här kommer gå riktigt illa. Nej! Då är nästa är högtryck. Då trycker jag på den. Kör idag. Du får trycka hårdare. Va? Trycka hårdare. Okej, ett förslag. Håll en hand på den här handtaget. Och en hand trycka. Okej, kör. Helt ärligt, tror inte ens bilen kommer bli ren här. Snyggt jobbat, Edan. Jag ser att du har flowet där, liksom. Va? Vad är det? Vi blev nog väldigt tröstiga efter det. Törst efter det så kan du gå in här och dricka. Det får vi göra bestämma. Okej, okay. Vad blir vad? Den här, så ska du hämta en dricka. Klave. Jag får dricka till oss. Den här är inte, okej? Okay? Alltså, okej, okay, så Klave ska jag hämta. Ja. Yeah. Stopp. Nej! Okej. Nästa uppgift är Premium Max Shampoo. Den gula. Kör! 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 Så att den här är den värsta av alla, så det är den som får göra rent bilen. Det här kommer att sluta riktigt igen. Om du ska gå i den takten, Ellen, så kommer vi nu bli färdiga nästa vecka. Ja, verkligen. Eller kanske till jul. Så vi önskar lite julklappar så fixar vi det så länge. Jag kan! Du säger att du är färdig med den sidan, men jag vet inte riktigt, ja. Allt allihopa! Oj, jävlar! Mina pengar drog. Okej. Okay. Oj, ni så kör du trampa i sönder. Ni kan också slänga en kommentar vad ni tycker om tjejernas typ ett biltvätt. Så vi går ett varv och kollar. Ska vi faktiskt. Eller den är helt riktig. Här är lite märken här lite överallt. Oj, ja, har man glömt lite fläktar också. Jag kan säga, tjejer, ett betyg. Om jag hade lämnat in en hos en professionell ej. Fan, inte godkänt. Vi hoppar vidare, det är dags för... Ska vi få en belöning för att vi tvättade bilen? Ja. Ska vi få en belöning eller inte? Ja, men ska du gå på det där igen eller? Ja. Vilka ska vara vilken? Klave, då ska vi dricka. Okej. Okay. Och då inte. Klave ska ni få dricka? Det kommer vi få. Ja. Det kommer vi ändå inte. Nej. Jag handlar en dricka till er. Om ni går in och bara hjälper mig och frågar om de har blinkersvätska. Okej? Okay? Det är en vätska man fyller på bilen för att blinkers ska fungera. Så om du går in och frågar efter blinkersvätska. Ska vi också? Ja, ni kan följa med också. Så handlar jag en dricka till er, okej? Okay? Ja. Så att Bella ska se om de har blinkersvätska där inne. För att jag behöver fylla på det på bilen. Har ni blinkersvätska du? Blinkersvätska, kolla om vi har det där nere i bilvården där. Ja. Så finns det. Tack så mycket. Ja. Blinkersvätska. Det är lite här. Det finns inte. Det finns ingenting som heter blinkersvätska. Jag tänkte att det lät jättekonstigt. Vad han trodde verkligen det. Jag snackade med han innan. Jaha, blinkersvätska. Jag tänkte väl att det inte finns blinkersvätska. Det finns ju typ bromsvätska och en massa andra vätskor, men inte blinkersvätska. Ja, men jag tänkte... Du vet, blinkers är ju elektrisk. Ah, man får det på sin lampa i den. Okej, tjejer, ni ska få oss en dricka nu. Bella, vi måste ju äta mat sen efter träningen. Så jag tänkte ju handla mat. Ja. Så jag tänkte, då måste ju... Kronan. Max eller McDonalds? Max eller McDonalds? Ja, men det är ju typ samma sak. Nej, det är inte riktigt, men okej. Okay. Alltså, kan jag få välja? Jag väljer vilken av dem som är vilken. Kronan är McDonalds. Ja. Max är, ja. Klar väl då? Klar. Ja, kör. Nu vill jag inte tappa den, så jag bara... Oh, men, oj, nej, nu vill jag inte tappa den. Vad blir det? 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 Nej. Det blir McDonalds. Ja, det får bli McDonalds. Och den idén kom faktiskt också... från en av våra Instagram-följare. Så att om ni vill vara med i nästa challenge på Kronade Klave, så hoppa in och följ vår Instagram nu. Isabella har Instagram, jag också Instagram. Så gå in och följ oss så kan ni vara med i nästa omgång, så att säga. Så är mitt örhänge där. Jag vet inte vad det ser ut som, men ja. Vi hoppar vidare till basketträningen. Fick precis ett meddelande på Instagram. Och inte meddelande, men det var någon som skrev inne på vår händelser att jag vill att ni... kolla med Kronan om ni ska lyssna på fågeldansen eller inte. Så då får jag göra det. Men tjejerna vet inte om det nu. Så att jag får se om det blir det. Så att Krona, då ska vi lyssna på fågeldansen hela vägen hem när tjejerna är i bilen.
och Klave så slipper vi. Okej? Okay? Då kör vi. Nej, du tappar den. Tappar den. Det blir en av. Vad är det? Vad är det? Vad är det för någonting? Fokus! Kom igen! Det är krona! Ja, det blir fågelnäsen hela vägen hem. Undrar om tjänar kommer märka det. Ja, ja, vi får se. Tack så mycket för den. Tack så mycket. Att jag står på Isabellas basketträning i den här klädseln. Ja. Oh, gick det bra, Isabella? Ja. Oh, gick det bra, tjejer? Ja. Gött. Oh my god. Jag vill lyssna på den låten. Det fick Krona bestämma. Våra följare har redan bestämt att den här låten ska spelas hela vägen. Nej. Jo. Nej. Ja, men den är ju jättebra. Jag älskar den låten. Nej, den är sämre. La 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 la. Jag lyssnar hellre på babblarna än detta. Hör ni vilket bra betyg den här låten får? Jag lyssnar hellre på den än babblarna. Ja, men du skojar. Nej. Men ni uppskattar bra musik. Det här är väldigt bra musik. Jag menar, det finns ju Kanye West och sånt här. Det här är mycket bättre, grejer. Nej, det är det. Nu ska ni åka hem, tjejer. Tack så mycket för att ni ville vara med i denna videon. Mm. Bella, du och jag fortsätter. Och svätta maten. Sen tog... typ en och en halv timme. Nej. Vi beställde en cheeseburger. Ja. Och pommes. Och det tog hur lång tid som helst. McDonalds, några färglaren. Ni har problem. Nu sätter sig Bella och äter och jag glömde kronan i bilen. Så jag tänkte Isabella, jag tror detta avsnittet blir ganska långt ändå. Så jag tänkte att vi avrundar här. 6000 tummar upp, så gör vi en till. Så in med tummen upp. Bara mata den, så kör vi en till. Glöm inte att dela familjen och prenumerera. Och släng kommentar och sprid massa kärlek. Så säger vi hej då för denna gången. Så hej då!